närmast den första kurvan, vilket är en tredje växelns kurva med en topp med en fart av 130-140 km. Här kommer fyrans växel in för en kort ögonblick och sen är det treans växel igen, och det är en väldigt lika kurva till den föregående. Sen är det dags att bromsa här vid 100 km och gå ner på trean. Sen går vi in i en hästskoliknande kurva, väldigt lång kurva, där vi kommer att hålla treans växel igen. För innan kurvan är slut så måste vi börja bromsa för denna kurva, vilket är den långsammaste kurvan där vi använder tvåans växel. Sen kommer trean i och trean ligger i hela vägen in till denna kurva där också treans ligger i runt. Och här går fyrans växel i och så småningom femman. Vi når en toppfart omkring 270-280 km i slutet av denna raka. Sedan går vi in i den snabbaste kurvan. Vi växlar aldrig ner någon gång utan vi ligger kvar i femman. Jag skulle tippa att vi går runt här med 200-210 km. Och där hoppas man ska vara först.